Jag gillar det här med att vara lite detektiv i tradingen. Eh, att läsa på om ett bolag och verkligen kunna, det, kunna allt om det. Eh, och vänta på det som de ska presentera. Eh, Vare sig det säger, något avtal de väntar på eller någon produkt som ska komma ut till marknaden. Eh, det är sådana case som jag har. Nå någon nyhet som ska sätta lite raketfart rak rak på, på aktien. Välkommen till The Compounding Lounge, podcasten där vi pratar ekonomi och investeringar. Jag heter Maria, sitter i styrelsen för Stockholm och bredvid mig har vi Pablo som är en av grundarna och teknikchef. Och dagen till ära har vi också en gäst som sitter här och det är ingen mindre än tradern och investeraren Peter Sabo. Så idag kommer du som, som lyssnar få höra om Peters utveckling inom trading och tradingstrategier. Hans fria liv och potentialen hos en människas psyke. För Peter är nämligen ett bevis på att man kan mer än vad man tror. Välkommen Peter, så kul att ha dig här. Tack så jättemycket, kul att vara här. Vad roligt. Och du har hunnit med väldigt mycket. Alltifrån att spela hockey på, eller ishockey på elitnivå som ung. utbilderi dig till naprapat för att sedan göra en hel yrkesomvändning till förmån för trading. Och även har du ju åkt, eller du har åkt inlines faktiskt från Malmö till Åre på bara tio dagar. Och så var du med i Robinson i fjol. Stämmer bra. Men jag tycker vi backar bandet och börjar från början. Lite med din bakgrund. Och ja, vi kan börja med din elitsatsning inom ishockey. Hur gick detta till? Och hur har du påverkat dig och din framgång senare i livet, även efter satsningen? Ja, precis som du säger så jag har hållit på med ishockey på ganska hög nivå eh, och jag började faktiskt ganska sent. Eh, sju år är ganska sent inom eh, idrott. Eh, men det var så att min bästa kompis. Kan du komma lite närmare micken ska jag bara be dig yeah. eh, Det var faktiskt så att min bästa kompis eh, spelade ishockey och jag ville spendera mer tid med honom. Eh, och därav började jag med ishockey. Men ganska strax därefter så fattade jag ett tycke för själva ishockeyn också. Mm. Och, eh, Ja, det gick ganska snabbt framåt för mig. Att jag, det visade sig att jag hade ganska, ja, ganska bra med talang för ishockey eh, och min position var målvakt. Mm. Hur, gick, ja. hur gammal var du när du började sa du? Sju år. Du var sju år när du sju började? Sju år, så jag fick faktiskt börja med de som är ett år yngre än jag själv. Så jag är 89 och jag fick börja med de som är född 90. Okay. Och sen när du blev, blir man kastad sen till ett specifikt liksom, heter det? lag? <laughs> ja, man, det beror på hur duktig man är. Mm, eh, mm, om man okay. visar framfötterna och eh, att det går ganska bra för dig så börjar man bli uppflyttad i åldrarna. Och speciellt också om det inte finns så mycket målvakter lite högre upp. Eh, mm. Då får man bli testad lite högre upp också i, i åldrarna. Så att för mig var det oftast att jag spelade med de som var tre, fyra, fem år äldre. Redan från ganska tidig ålder. Och för att bara spola fram lite snabbt, så när jag var 14 år fick jag göra min första träning med A-laget. Och wow. det var i Allsvenskan. Det är helt fantastiskt. Så det var ganska häftigt för mig. Jag gick i nian då. Wow. Det måste ha satt ganska kraftiga, inte spår, men liksom att det påverkat dig väldigt mycket att göra en sån stor grej så pass ung. Ja, absolut. Framförallt för mig att och träna med vårt A-lag. Nybro som jag kommer ifrån är en väldigt liten stad och hockey är allt där. Och att man fick hoppa upp som så ung, det betydde ju en hel del. Så att det här med att bli vuxen lite snabbare än vad man kanske hade planerat, det var ju definitivt i korten för mig i det här läget. Så som jag förstår det så, det här mycket att ni övade liksom människans psyke, ni upp liksom på vad man klarar av. Stämmer det? Ja men precis. Det, det var inte så ofta man hörde att en 14-åring spelade med vuxna i princip och en, en liga där man faktiskt får betalt och anses vara liksom, elitmässigt i Sverige. Eh, så att just det psykologiska kräver ju att, att man är stark och sen att man utmanar sig själv men också att inom ishockey så är det oftast två stycken positioner. Eh, och min kollega var ungefär 15 år äldre än vad jag var. Wow. Men jag tänkte hela tiden att det är bara en tidsfråga innan jag kommer bli bättre än honom. Oavsett om jag är två år eller 15 år yngre. Blev du det? Eh, inte just i det här fallet. Eh, det, var, det byttes ut många eh, längs med vägen medan jag var i Nybro. Så jag hann aldrig komma just till den målvakten som när jag kom upp. Okay. Men senare så Börja få lite mer vind och, och just inom ishockey så tradas man ju ganska mycket mellan klubbar. Hur känns eh. det att bara bli ersatt eh. eller flyttas? Inom sport så är det ju så, så man får bara acceptera reglerna. Eh. Och, och, ja. det är, man får se det som en ny början när man kommer till en ny klubb, eh. mm. men också om man, som jag var i Nybro i ungefär tre, fyra år, Fantastisk tid och en väldigt stor lärdom för mig som så pass ung också. Hur gick det till när du sen skiftade fokus? För som jag förstår fick du en knäskada och var tvungen att sluta. Sen så utbildade du dig till naprapat. Exakt. Och när kom investeringarna in i den bilden? Ja det var i samband med allting. där. Jag blev tyvärr skadad och var tvungen att lägga ner. Och därefter så, jag har alltid haft ganska höga ambitioner. Och, och och ville göra någonting som är betydande. Eh, jag började plugga, eh, och för att bara spola fram lite där också, för jag pluggade i ungefär nio år, eh, mm. så kom jag till Naprapatlinjen. Och det var där jag hittade faktiskt investeringarna. Mm. En klasskompis introducerade mig till ja, men den enklaste formen av investering, vilket är fonder eller idag kanske använda sig av sparrobotar. Eh, så det var på det sättet jag faktiskt kom i kontakt med investeringar. Det var lite hux flux att jag hade lite pengar på banken. Han sa att nej, där kan de inte vara. Eh, och då började han förklara vad aktier och fonder är. Vad bra, bra kompis måste Jättebra vi kompis. säga. Och det här var medan du pluggade till naprapat? Exakt, det var för att jag faktiskt första det på naprapatlinjen. Så parallellt med det här så satt vi på eh, på lektionen och loggade in ungefär 100 gånger på Avanza och kollade om det hade gått upp någon 0,1% av hm aktierna som man oftast hade då. Mm. Lite större klassiker överlag. Klassiker. Ja. Ja. Hur gick steget till mer aktiv trading? En mer medveten trading kanske jag ska säga. Precis, och detta är ju i samband med det här. att Samma sak som att ishockeyn kanske inte var det primära varför jag började, utan det var ju min bästa kompis som höll på med det. Och här var det att längs med tiden så har jag väl alltid tyckt om att tjäna pengar och, och se att man kan skapa en, en, en frihet med det. Eh, och då sa jag också att men, pengarna växer ju faktiskt. Eh, så när, när jag går in i något så vill jag verkligen lära mig det till 100 procent. Så, så som jag gör idag, jag, det enda jag har i mina lurar är ekonomipoddar. Eh, Olika intervjuer, jag läser massa böcker. Jag har faktiskt med en bok idag som jag tänkte kanske använda mig lite av efter. YouTube, allt möjligt. För det finns ju inte någon direkt utbildning som du kan gå på. Eller på universitet eller liknande som det här är trading, det här ska du lära dig. Verkligen. Så då får du ta det till i de verktygen som finns. Så du bara suger åt dig annan den information du kan komma. Exakt, som en svamp så bara försökte jag få in, lyssna när jag är ute och promenerar eller går någonstans. Så försökte effektivisera min tid. Och på den vägen så börjar jag lära mig mer och mer. Och det, också, det känns verkligen som om du ger dig attan på något och då klarar du det. Det finns inga, inga hinder. Nej, precis. Det finns ju... Det är svårigheter givetvis. Det, det är ju såklart, jag tänker så här, förr eller senare, om du verkligen vill nå till den punkten eller den drömmen eller det målet mm. du har, om du vill det tillräckligt väl så kommer du att nå det. Mm. Härlig inställning. Jag älskar, älskar, älskar det. Det är så peppande. Kan du ge något exempel på något mål som du har satt som har varit jättesvårt att nå men som du till slut ändå når? Eh, det, det, det tror jag är det här inom den här parametern som vi pratar om investeringar. För mig i början att, att vara, eh, nu ska jag inte säga att jag är ekonomiskt oberoende för det är jag definitivt inte, men att kunna leva på min hobby. Eh, ishockey var en del som jag kunde leva på, det var något som jag älskade att göra. Och att kunna skapa det igen med investeringar. Just där och då när jag förstod så lite om det så var det väldigt långt ifrån. Men att man tar tillbaka det här med ishockeyn, att det gick ju faktiskt med det. Mm. Så varför skulle det inte gå med det här? Precis. Det är bara att testa och köra och Exakt. förmodligen lyckas man om man, som du, går all in och bestämmer sig för det här verkligen. Precis. Det är en tidsfråga. Tror jag. Men hur lever du idag? Så idag eh, så bor jag uppe i Åre. Eh, efter att ha bott ungefär tio år här i Stockholm så kände jag att en förändring för det sker. Ja. För jag gillar ju idrott väldigt mycket. Jag gillar att vara aktiv. Och Jag kände att Stockholm begränsar mig lite i det. Allting var ett litet projekt. Så jag valde att flytta upp till Åre där jag har lite närmare till att cykla, vandra. På vintern blir det skidor och jag snöskoter. Att... häftigt. Var det då du bestämde dig att sätta på dig inlinesen och åka till Åre eller, missade jag någonting däremellan? Exakt, jag, jag tänkte att jag måste, ju, jag måste ju på något sätt annonsera att jag är här. Mm. Så tänkte att i och med att jag var med i Robinson så gillar jag utmaningar. Mm. Tänkte att ja, men, jag, kan ju, jag kan ju åka i skridskor. Så mm. Hur kommer att, man på men, den idén? Liksom. Liksom. Jag åker skridskor till Åre. Det, det, Ja, alltså, jag vet faktiskt inte hur jag kom på att jag skulle åka inline från Malmö. För egentligen var det att jag skulle, jag har planerat lite att jag ska cykla en längre sträcka. Och så. Sen kom Robinson in och då blev det att, ja men det fick, det, det får hållas av lite. Och sen kom det här in att jag började tänka lite, ah, vad skulle jag kunna göra? Inlines är ganska kul. Ja, men på sommaren det borde väl vara hyfsat väder i alla fall. Så ja, men jag åker en, en bit och gör det för välgörenhet. Det kan ju inte ha varit lätt. Nej, det var det inte. Eh. Och här kommer det återigen det med att pusha lite gränser och utmana sig själv. Exakt. Jag gillar ju att när någon säger att nej, men det där går nog inte. Eller hur, hur ska du göra det där? Ja, men då kan jag bevisa det för dig att det går. Känner vi igen oss här, Pablo? Ja, men jag kanske är lite <laughs> anti när någon säger åt mig att men Pablo, du borde göra på det här sättet. Då blir istället nej, så ska jag inte göra. Pablo den här filmen borde du kolla på. Nej jag hatar den här filmen även fast jag kanske har köpt biobiljetten i förväg redan. Men det, samma sak gäller också om någon säger att ja, men det där är väldigt svårt att fixa. Så vill jag, nej det, det går. Det måste ja, gå. Ja men visa att man kan bryta lite normer. Det tycker jag är häftigt. Men jag har aldrig åkt inlines. Nej det har inte jag heller. Inte så, inte så kanske långt. du ska testa det. Mm, nej, no, vi får se. Men som jag förstår det rätt så täcker också dina, nu hoppar jag tillbaka här, dina bostadskostnader från din nuvarande, från din nuvarande lägenhet i Stockholm täcker dina utgifter i år eller bostadskostnader i år Exakt, så jag har en liten säkerhet med att jag investerade i en lägenhet här i Stockholm som är en ganska okej okay investering. Det är det Om man lyckas att göra det. Och den står för mina kostnader i år. Så det tar bort lite den här stressen att jag måste göra pengar på börsen. Så det har, man har en liten safety-kudde i alla fall. Det är ju en perfekt investering och en grund att leva som finansiellt fri också. Eller har det som mål. Det hjälper ju till väldigt, väldigt mycket. Precis. Hur länge har du tradat nu på heltid? På heltid så har jag nog inte tradat mer än ett år. Så jag är ju ganska ny på att vara heltidstrader. Väldigt spännande. Hur känns det? Får man fråga det? Ja, eh, många sömnlösa nätter. Mm. Så att det är ju inte som alla tror att ja, jag ska bli daytrader och jag, eh, jag flytta ner till Italien och sitter på stranden och, och tradar därifrån. Utan som ni själva vet är ju väldigt mycket arbete. Mm. Mm. Eh, så att, att sitta framför, mig, framför skärmarna väldigt mycket. det ja. Där har man hängt. Ja, men det är ju verkligen en, en risk, en konstant risk. Och som trader, vi får ju aldrig garanterade pengar. Så man måste ju vara beredd att faktiskt ha, alltså man måste kunna ha marginal, att kunna vara utan inkomst ett, ett tag. Precis. Och som jag förstår dig, så är du också Ja, jag är trader. också trader. Jag har en lite annan strategi. Så vi ska också komma till tradingstrategier. Men min strategi är lite mer så här långsam. Den är lite mer, en tickar. På. Så det är inte så många sömnlösa nätter eftersom den är så pass säker. Men det är mycket mycket trögare på börsen nu. Så det är frustrerande när man jobbar jobbar och jobbar och inte får betalt för det man gör. Eller får betalt så mycket som man skulle vilja. Det är, det är tufft. Det är, tufft. Det, är eller det är påfrestande emotionellt. Det är det. Då är det nog bara jag som inte tror på på heltid. Nej, precis. Du Pablo har ju ett annat jobb. Jag, har, jag har heltidsjobb i Stockholm och tar lön därifrån. Men jag använder ju mig mm. av Stockholm när jag investerar i börsen. Men jag sitter inte och trader måndag till fredag varje vecka utan det är egentligen bara en gång i månaden som jag trader. Mm. Så jag ser inte mig som en trader. men ja, investerare. investerare och egenföretagare. Ja, och det är ingenting som du har varit lite sugen på när du har så många runt omkring dig som... Nej men det var ju, vi började med Stockholm för att jag tradade mer förr i tiden. Ah, okay. Medan jag jobbade på Vimo, hette det förut. Mm. Eller det var mitt förra jobb. Men jag kände inte riktigt att det var någonting för mig, för jag ville inte sitta så mycket framför datorn och kolla på grafer hela tiden. Nu sitter jag ändå framför datorn varenda dag och varenda kväll. Ja. Men jag ville automatisera min egen trading och se, men vad kan jag göra smartare? Jag, gör, jag gör ser inte att ni gör samma sak om och om igen, fast det kanske låter som det. Men jag vill automatisera min egen trading och det var därför, det var så som kom till tillsammans med Levi och Christian, mina två andra medgrundare. Men Christian, han trodde ju, även fast han var med och grundades också. han trodde ju fortfarande varenda dag. Så jag tror det är en personlig... Ja, vad man brinner för. Mm. Vi brinner för det vi älskar och därför vill vi göra det på heltid också. Eller nästan heltid för mig i alla fall. Mm. Ja, men, ja, absolut. Ska vi prata lite tradingstrategier? Hur jobbar du med din trading, Peter? Ja, och kul att du nämner Christian där. Ja. Eh, det är ju... Min tradingstrategi har ju utvecklats med tiden såklart och jag är fortfarande inom den perioden där man testar väldigt mycket vad är det som egentligen funkar för mig. För det är ju det som är så pass viktigt att jag känner mig bekväm i hur jag lägger upp min strategi. Kan jag sova om nätterna? Vissa nätter mindre bra. Men det är ju det det handlar om, att hitta den här lilla edgen som du kan leva på. Men sen, Alltså AO är ju din risk management. Mm. Eh, och den pratar ju Christian väldigt mycket om också. Och det var bland annat på YouTube jag hittade honom. Och såg just det här momentumet han letade efter. Men att ha en ganska strikt eh, risk management. Att Om den går under här, men tänk inte ens på att om den kan vända runt. Det, ta din förlust där och sen leta efter nästa. Och det är ju lite så som vi gör. Vi letar ju faktiskt efter mönster som ska upprepa sig. Så att vi letar efter samma sak. Mm. Eh, men någonstans så tycker vi väl det är kul. Ja men verkligen. Och du kör du momentum själv eller vad är det för själva strategi du kör? Ja, jag försöker leta mycket efter mönster i marknaden. Eh, mycket ihopparat med, med volym och lite supply och demand-zoner där priset kanske har gått ner eller upp väldigt snabbt. För Marknaden som ni mycket väl vet den går ju i vågor. Jag eh, komma lite närmare igen, Och då letar jag efter när den har gjort en snabb eh, upp eller nedgång. Då väntar jag på den här lilla konsolideringen. Och därefter tar jag den på upp eller nedvägen. Är det aktier eller det index det här handlar om? Eller eh, båda? Båda. Det kallas det stämmer det? Exakt. Det mm. eh, har varit väldigt mycket index eh, för min del nu i sommar. Mm. Eh, det har varit väldigt volatilt och, och på sommaren så går ju eh, vad heter det, volymen och är ah, ja, väl lite mer på, på playan och, och inte kanske framför skärmarna så mycket. Eh, och då är det lite större hopp. Just det. Och har du märkt av det mycket då? Ja. Mm. Och det utnyttjar du gissar jag? Ja, eh, inte alltid jag lyckas. Det var då det blev de här lite mer sömlösa nätterna. Ah, jag fattar. Men det är volatilitet som vi gillar om man intradas handlar. Just det. Mm. Just det. Och swingtrader du lite i aktier också på, på längre sikt? Är det för, version, Är det både på kort och lång sikt? Eller på eh, intradag och swing? Mestadels kortare sikt. Men jag vill ju inte heller sitta framför datorn hela dagarna. Jag vill ju sitta på Nej, jag ska bara. <laughs> eh, Nej, men min, min strategi går mer och mer åt att jag zoomar ut. Eh, behöver inte vara så inzoomad hela tiden. Mm. Eh, för då måste du sitta framför skärmarna. Eh, om du backar bak lite och försöker se helheten i marknaden, då kan du, behöver du inte sitta där så länge. Så istället för att sitta hundra gånger om dagen som du gjorde i början med din kompis så är det bara Exakt. tio gånger om dagen? <laughs> Exakt, ungefär, <laughs> ungefär så. Mm. Eh, men det är ju det som är min strategi mm. nu, att jag vill utveckla något som jag inte behöver sitta framför datorn Nej. hela tiden. Utan att jag har lite mer stopplås inbyggda och lite som ni har med Stockholm att automatisera mm. kanske lite mer. Mm. Mindre liksom, tankeverksamhet. Precis. Men visst har du case, jag har hört något om det. Hur funkar det? Exakt. Eh, det som jag skulle nog säga är min mitt största levebröd inom mm. trading är ju mina case. Mm. Eh, jag gillar det här med att vara lite detektiv i tradingen. Eh, att läsa på om ett bolag och verkligen kunna, det, kunna allt om det. Eh, och vänta på det som de ska presentera. Eh, Vare sig jag är något avtal de väntar på eller någon produkt som ska komma ut till marknaden. Eh, det är sådana case som jag har. Någon, någon nyhet som ska sätta lite rak raketfart på, på aktien. Så lite så här buy on the rumor? Ja, lite, lite, lite så. Fast mer långsiktigt kanske. Lite mer och mer att du tror på företaget Precis, än att spekulera. Och då behöver du inte heller vara så rädd för att det går ner. För att om den är intakt, den mallen, då behöver du inte vara så rädd. Just det. Hur många procent av ditt eh, kapital eller strategier går åt just Kay, eh, De Senaste två åren eh, skulle jag nog säga 85 procent. Okay. Eh, jag försöker gå big or go home. Mm. Läskigt och spännande. Men hur ser du på framtiden? Du, finansiell frihet har jag förstått att du siktar på. Eh, hur tänker du? Liksom? Är det något annat du tänker på? Vill du bo i Sverige, utomlands? Det här är en väldigt intressant fråga för att det är ju det som många lockas utav. Eh, för min egen del så vill jag ju ha friheten mm. att kunna göra lite mer av mina hobbys. Eh, och jag älskar ju värme. Mm. Så jag hade jättegärna bott utomlands. Oh. Eh. Ja, med med värmeböljorna så kan du stanna kvar. Jag behöver inte flytta. Det är väl lite längre värme. Uh. Eh, nej men absolut, det är något som jag, jag har väldigt stora mål och väldigt många mål. Eh, och jag tror vi skulle behöva ett helt eh, avsnitt för pr att prata om det. Vi bokar men, ett nytt. <laughs> precis, det men, eh, men för min del är att friheten till att kunna göra det jag tycker är kul det är mycket viktigare än att jag ska bli miljardär eller något sånt. Utan hellre att jag känner mig fri och jag kan göra det jag älskar. 100, stämmer in 100%? procent tror vi båda gör det på alla Det låter väldigt härligt. Men jag tror det är dags att börja runda av. Jag tänker att ska vi köra, köra lite tips? Har du några tips för någon som vill börja antingen investera eller trade? Ja, eh, jag har faktiskt hur många bra tips som helst. <laughs> Nej, men just att hitta den här, det här sättet du ska trade på där du känner dig bekväm. Mm. Eh, och då måste man testa en del olika strategier. Eh, så att test, våga testa, våga misslyckas. Så viktigt. Alltså. Ja. Att misslyckas. <laughs> Kunde ja, bättre Annars vet man ju inte om det funkar eller Nej. inte. Eh, och just att om det är den här kortsiktiga tradingen du, du vill köra, men det kanske inte funkar just hur du är som person. Då kanske du måste testa lite längre sikt trading. Eh, så det är nog mitt största och bästa tips att våga misslyckas. Testa så mycket som du bara orkar. Och hur, kan, ja, precis. Och hur, hur kan man börja med, med aktier skulle du säga till en person? För min del var det att jag tog kontakt med väldigt många som hade det här som yrke eller som var intresserade av det. Så på Instagram, så att om någon vill höra av sig till mig så ställer jag gärna upp och förklarar hur jag gjorde. Men poddar, mm. YouTube, böcker, det var min framgångssaga i, i, i min lilla investeringskarriär. Underbart. Så man ska inte vara rädd för att kontakta folk som man inspireras av helt enkelt. Nej, absolut. Inte. Vi ser till att länka till din Instagram-profil mm. på vår hemsida. Yes. Ja men tusen tack Peter för att du var här i vår podcast. Tack för att jag fick komma. Tack. Och tack till dig som har lyssnat.